ge några nya jobb. De åtgärder som ni har pratat om, ungdomsavgifter, de är utdömda av Riksrevisionen, av Konjunkturinstitutet, av IFAU. Till och med av Anders Borg har sagt att det ger inte så mycket resultat. Och då har jag lärt mig i alla fall att när någonting inte fungerar, då gör man annorlunda. Vi har en högre arbetslöshet än när du tillträdde, Fredrik Reinfeldt. Du kommer inte ifrån det. Vi har en högre långtidsarbetslöshet. Den är nästan tredubblad antal människor som går arbetslösa mer än 2 år. Vi har en kraftig ökning av utbetalda socialbidrag eller ekonomiskt bistånd. Vi har en ökning av antal människor som är långvarigt beroende. Det är resultatet av din politik. Vi säger att vi ska ha en aktiv näringspolitik därför att företag efterfrågar arbetskraft. Och det gör de när de säljer varor och tjänster. Därför ska vi satsa mycket mer på innovation, nya varor och tjänster. Vi har över 200 000 fler sysselsatta. Och det är ju inte ett misstag. Det är ju en följd av stora ansträngningar vi har gjort i en arbetslinje. Trots finanskris och utdragen lågkonjunktur så jobbar nu fler. Det är grunden väldigt bra. Många av dem är dessutom utrikesfödda.